Mitt namn är Nora och idag ska jag montera en LED-ramp för allra första gången. Jag har valt att köra på våran Nuke E-Line Black för att den kommer med inbyggt relä och allt som behövs vid monteringen. Så nu kör vi! Då öppnar vi lådan och ser vad som finns här i. Först har vi våran LED-ramp. Här under ligger det inbyggda relät med 2,5 meter kabel. Här har vi DT3-kontakten och här under hittar vi även skruvarna. Så där, då ska vi börja med monteringen och vi ska sätta den här LED-rampen här. Det första vi ska göra är att plocka bort den gamla hållaren, så vi börjar med att plocka bort nummerskylten. Och allt jag behöver i verktygsväg, det har vi här. Många väljer att sätta den så här. Men på den här bilen så är nummerskyltfästet så långt ner så jag har valt att vända på den. På detta sättet så får vi en ännu bättre ljusbild. Innan vi sätter LED-rampen på plats och skruvar fast den så ska vi använda dessa skruvarna. De är till för att kunna justera vinkeln på LED-rampen. Det jag började med var att sätta skruv i de befintliga hålen tillfälligt så att jag kunde mäta upp och borra 4 nya hål för ny skruv med gummibricka för en så säker montering som möjligt. Nästa steg jag ska göra är att dra kabeln upp i motorrummet. Nu har jag bara lossat lite på denna och det är för att det ska bli lite lättare att få upp kabeln upp hit. Och eftersom vi står på en parkering, då får man ta det man har. Så där, med hjälp av pinnen så har jag nu hittat ett hål genom grillen och där ska vi dra kabeln igenom. För att få ljus behöver vi en cambuslösning. Jag har valt att använda en XBB. Nu ska vi använda dessa delarna. Och det är för att sätta en kontakt på sladden. Tar jag fram den här kabeln som är till att sätta till batteriet. Och sen har jag även ordnat en sån här kabel som jag ska ha när jag monterar XBB:n. Här borta har vi ju batteriet i bilen och anledningen till att jag har gjort min egna lilla kabel till XBB:n är att det är lite mindre plats och önskar man att inte göra sin egna kabel så kan man köpa på Strands. Så där, nu har jag kopplat LED-rampen och XBB:n till ström och jord. Så nu ska vi stänga igen här, hoppa in i bilen och koppla in XBB. Nu har vi satt XBB-dongen här i bilens OBD2-uttag. Vi har laddat ner appen XBB och gjort inställningarna. Nu ska vi justera vinkeln på LED-rampen och det gör vi genom att skruva här efter den vinkeln som man önskar. Slutligen så kommer jag att skruva fast LED-rampen i dessa 4 skruvarna så att den sitter ordentligt. Så där, då var jag färdig och det var inte alls så svårt. Ska vi se hur det lyser? Nu har jag 4 gånger så mycket ljus och jag är redo för vintern. Lycka till med era monteringar och ha det fint!